Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Och ja, sanningen är att det finns fortfarande adventskalendrar för oss att tillsammans öppna. Man kan tro att när vi har öppnat, jag tror att vi har öppnat 115 nu, kanske ännu fler. Och ändå så finns det adventskalendrar. Och det börjar verkligen att bli scarce nu, men vi har en hög. Idag så ska vi prata om Bare Minerals. Och Lord have mercy, Bare Minerals har varit upp och ner genom åren. Jag köpte den här för... Åh herregud, jag kommer inte ihåg hur mycket jag betalar för den här. Men jag länkar den givetvis nedanför om ni är sugna. Men Bare Minerals har verkligen varit högt och lågt genom åren. Men generellt så är inte det här riktigt Bare Minerals grej. Adventskalendrar, boxar och så vidare. Det är liksom inte, det är inte deras starkaste kort helt enkelt. Med det sagt så tycker jag att den är jättefin i år. Jag kan dock säga att det här är en ganska dyr kalender. Och ser ni här, alla luckor är du vet typ så här och så. Jag tycker bara att det är cheapens it. Med det sagt, jag ska inte titta tillbaka sen den här står vad det är i. Med det sagt så tycker jag att den är jättefin. Och vad jag har förstått det som så ser hela julkollektionen ut lite så här. Men jag har inte sett den, jag bara, det var någon som sa det. När jag länkade att jag hade köpt den här liksom. Så den här tänker jag att vi ska öppna tillsammans idag. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Och så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar, obviously. Och resten av året så gör jag jättemycket skönhetscontent. Men jag vloggar också, jag resevloggar och gör jättemycket mer roliga saker. Men mitt huvudsakliga sysselsättning är att make-up-artista. Så att säga, nu skiter ni i det sig. Ni bara, Maggisen, snälla, Lord have mercy. Vi har hört det här i 114 videor nu, håll käften. Och då säger jag, your wish is my command. Jag lägger den här ner för den kommer ju vara omöjlig att öppna annars. Lucka nummer ett. Vi har en fullstorlek, tror jag att det här är. Det här är Bare Minerals Mineralist Eyeliner i Onyx. Som är deras svarta kajalpenneluring. Och jag tog direkt sönder tippen. Oopsie doopsie. Oopsie poopsie, så att säga. Jag är ledsen, men det är alltså en svart kajal helt enkelt i gelformat. Alltså jag tycker generellt ganska mycket om Bare Minerals smink. Jag tycker att de gör bra smink, de gör bra ögonprodukter, de gör bra basprodukter. Det känns bara inte riktigt som att de hänger med. Alltså helt plötsligt så bara chockar de oss med någonting så här bara, wow vad hippie jag är. Och man bara, wow you're so cool. Either way, kul. Alltså ja, vad ska jag säga. Tvån har vi här borta. Här har vi en liten klassisk burk. Det här är den klassiska Bare Minerals burken som jag tror att vi är, i stort sett allihopa, i alla fall om du är som mig cirka 30 år gammal på denna planet, har ägt någon gång. Och det här är alltså deras Bare Minerals Eye Color i Queen Phyllis. Och hela grejen med Bare Minerals, det är ju precis vad det är, Bare Minerals. Det är mineralsmink, mineralbaserat smink och ofta väldigt, väldigt trevligt om du har en känsligare akne pronad hud. Och jag själv gillar Bare Minerals väldigt, väldigt mycket. Bara för att det är puderprodukter, väldigt mycket av Bare Minerals produkter, så var inte oroliga typ att det inte funkar på torr hud och sånt, för det gör det. Det är just mineralerna som gör att du får den här lysten, schysst till huden och så. Men det är en champagnefärg som definitivt också skulle jag vilja säga passar som en highlighter. Trean har vi längst där borta. Där har vi en fullstorlek av deras färgade läppbalsam. De här heter Mineralist Lip Gloss Balm. Och vi har fått den i färgen Sincerity. Den här har jag definitivt där nere. De här är jättetrevliga. När de släpptes använder de här jättemycket. Sen blir det som väldigt, väldigt mycket annat. Om man typ glömmer bort saker när man gör som jag. Och testar och recenserar saker på ett rullande band. Så är den här... Ja, de här formerna på de här är otroligt trevliga. Det är som en... Men jag skulle säga att när de här släpptes så var läppoljor inte riktigt samma grej som det är idag. Så det är ett väldigt, väldigt återfuktande lippgloss skulle jag säga. Färgerna är otroligt fina, älskar förpackningen. Väldigt, väldigt bra produkt. Syran är en av de som är öppnade då. Och det här är också liksom the original OG Shingo Shingi. Det här är Bare Minerals Original Mineral Veil i färgen Original Translucent. Så det här är alltså ett setting powder som tanken är att du ska sätta sminket med. Och ni vet ju det kanske vid det här laget att man buffar in en mineral foundation i puderform för att bygga upp den och jobba in den ner den i porerna och huden. Och nu för tiden så pratar man så himla mycket om att det är så här, du vet man måste få bort allting och bla bla. Men hur som helst så är mineral produkter någonting väldigt speciellt och det här är the original setting powder. Jag tycker att det är bra, speciellt i kombination med deras mineral foundation så, men det är ingenting groundbreaking om vi säger så, men det är bra. 100% bra. 5, där har vi en mini, första riktiga mini sen eller. Det här är deras Ageless 10%
Phyto-Retinol Night Concentrate. Och det här är alltså deras variant av en retinol. Med det sagt så är Phyto-Retinolen inte en vitamin A. Det är inte en retinol, men det ska vara som ett naturligt alternativ till retinol som ska ha samma effekter, om inte bättre effekter än retinol, utan biverkningarna. Jag har testat när de släpptes. Fint härligt serum som gav mig mycket lyster och så vidare, men inga retinol, inga retinol vibes om vi säger så. Mer typ återfuktande och lystergivande serum, vilket är nice. Jag hade bara personligen kanske marknadsfört på ett annat sätt. 6, där är 9, 7, där är 6an. Här har vi en till mini och det är deras Bare Minerals Maximist mascara. Jag undrar lite varför man har gjort på det här viset. Om man nu har 12 luckor då, 12 days of joy som deras holiday advent calendar är, varför har man valt att göra minibebisar? Så känner jag. Ni vet ju det att jag gäspar ju bara när jag har spelat in antingen 20 kalendrar på en dag eller när de är tråkiga, och det är precis vad den här är. Den här mascaran är nice. Inte mer än nice. Den är väldigt, alltså det är fan tråkigt att jag tycker så om mycket med Bare Minerals. Det finns en del saker som är extraordinärt bra, 100%. Men det mesta är liksom, det är bra. Skulle använda om jag hade det, men jag vet inte om jag hade köpt det igen. 7an. Där har vi också en mini och det är deras Smoothness Bare Haven Soft Moisturizer. Det här är den som är för lite mer oljig hud om inte jag missminner mig. Jag kommer ihåg när de här släpptes, men I don't know man. Det är i alla fall en moisturizer. 10 ml, 15 gram, förlåt. Väldigt snålt. Ungefär 10 ml skulle jag säga det. I find it snålt. 8. Har vi en blush eller? Jajamän. Vi har fått deras blush i Rose Radiance. Det här är en full storlek. Det här är då ur deras såklart mineralserie, men ni vet det här löst liksom puder blush. It's fine. De är bra faktiskt till och med. De är faktiskt riktigt bra till och med. Men jag vet inte. Nej, jag har fått rätt på kalendrar kanske. Börjar vi närma oss ett slut på den här tunneln. Absolut. Har jag någonting kvar att säga om kalenderluckor? Nej! Jag har inte det. Jag är ledsen, Bare Minerals. Släpp kalendern tidigare nästa år. 9, och så har vi fått en bebis. Åh, i Honesty också. Deras läppstift är enormt fina. Och jag har den här i fullstorlek. Jag har använt den här massor tidigare. Jättefin formula och jättefin färg. Älskar faktiskt denna till och med. Riktigt, riktigt bra. Men den är så liten. Jag gillar ju det, men där har vi en till, jag gillar också då, okej att det här är ett concentrate, men vi har fått serumet. Och det här är deras Skin Longevity Serie. Det här är i alla fall ett serum, jag tror inte att jag har testat den här. Det är 15 ml, så ungefär en halvstorlek skulle jag säga, men jag tror inte att jag har testat den här. Jag har inget att säga i alla fall. RIP, RIP, died dead. Jag har inget mer att säga. 11. Oj, vad är det här då? Den ligger som en liten pappersgrej. Jag tror att det skulle ha varit något annat i den här luckan egentligen. För de har, ja. Det här är i alla fall AD Warmth. Det här är en all over face color. Med andra ord, det här är nästan för alla en bronzer. Om du har en mörkare hudton kan du också använda den här som ett blush. Warmth är just det. Det är ett varmt pigment som är fruktansvärt fin på huden. Man ser så solkysst och pigg ut. Och har man då en mörkare hudton där man inte får bronzereffekten, så kommer du definitivt, om du inte har väldigt mycket mörkare då, men nu pratar jag någonstans, ja, kanske light deep eller tan deep, förstår du, där liksom nästan i slutet. Eller slutet. Nu. Men om ni tittar på färgskala, på den mörkare delen, gud jag är alldeles så trött för att ens kunna så. Så är den en jättetrevlig, härlig, varm färg. Man kan också absolut använda som ögonskugga. Låt oss se vad vi ska ha i lucka nummer 12 då. Åh, så lägger de det sämsta, och kolla här. Kolla hur den ser ut. Ja, Bare Minerals får ju ingen toppenbetyg av mig. Sämsta, minsta lilla grejen. I sista luckan, helt mosad. Det här är alltså ögonkrämen i Phyto Retinol kalendern, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte om det är för att jag är så jävla trött på att öppna adventskalendern nu. Nu har jag har hittat min gräns, här gick gränsen, I'm done.
Fram tills nu så har jag tyckt att det här är kul. Nu bara känner jag, vad är det här? Vad är det här? Pass. Jag vill inte ha det mer. Det här är en okej kalender. Det är absolut inte en dålig kalender. Men den är ganska dyr. Och jag tycker att hade de gjort lite större samples i hudvården. Kanske halvstorlek eller så. Då hade det kanske känts lite bättre. Men nu gör det inte det. Det är inte så det är. I don't like it. Fuck that. Så pass tycker jag. Är du skitsugen på Bare Minerals? Så tycker jag definitivt att ni ska kika. Men helt ärligt, vem är skitsugen på Bare Minerals nu efter den? Inte jag i alla fall. Förlåt. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Jag länkar den givetvis nedanför. Alla videor har en länk till kalender jag öppnat nedanför sig. Om ni är sugna på att handla. Okej, bra. Nu har jag inget mer att säga. Puss och kram.